den främsta favoriten kanske i det finalfält som ni har fått presenterat för er under intervjun med Oskar Svensson. Tre ryssar, två fransmän och Pellegrino. Och det är fransmännen som är kvickast iväg, Jouve och Chanava. Chanava allra snabbast, det har vi sett förr. Ja. Väldigt speedig ut från startgrinden. Pellegrino, fint utgångsläge där bakom. Oops. Gick han ut tufft på Jouve spetsa där, Pellegrino. Höll på att gå i kull på grund av det, men klarar sig. Chanava och Pellegrino och Jouve och Retevich är ju sprintspecialister medan Bolshunov i den gula västen och Maltsev med nummer tre är mer allroundåkare med höga ambitioner förstås för totalen i den här touren. Så kommer Bolshunov bra där, tar sig förbi Jouve. Ska vi se om Jouve gör en smartare kurvan då, tar tillbaka den här tredje platsen som är så viktig. Nej då. Bolshunov har den. Bakom Chanava och Pellegrino. Tajt, tajt utförkörning där. Tätt mellan åkarna. Första varvet avklarat. Orkar Chanava nu på andra varvet? Det är utmaningen för honom det. Kommer det några attacker nu? I den här långa uppförkörningen som först är med en ganska måttlig stigning men som efter kurvan sen brantar på ordentligt. Chanava ser ut att tröttna lite. Pellegrino går. Och Bolshunov tar hans rygg. Ja, Chanava är körd. Ja, Jouve är uppe på tredje. Före Retevich och Maltsev, men Pellegrino kör hårt nu. Ja, nu går han allt. Det är mycket tryck i benen nu och han skuttar upp för den där backen. Och Bolshunov ja, är på. Han är mäktig. De är tre som har gått loss. Ja. Och Pellegrino har 10 meter. Ner till Bolshunov och sen ytterligare 5-6 ner till Jouve. Ja, det är hög fart. Ni ser hur utspritt det blir. Pellegrino har två raka segrar på väg mot den tredje kanske. Och Pellegrino trivs ju här. Han har varit tvåa, etta, tvåa, tvåa de tidigare gångerna man har kört världscup här. Och nu är han på väg mot att vinna igen. Vinna för andra gången. Aldrig sämre än tvåa på fem starter. Det är fantastiskt. Och Bolshunov, vilken start han får på den här touren. Stor favoriten att vinna. Nu kommer han in som tvåa bakom Pellegrino. Och Richard Jouve blir trea. Alltså Bolshunov är makalös. Ja, han är det. Han är en fruktansvärd maskin. Idag var Pellegrino tydligt vassare. Det där styrde han som han ville med kraft. Möjligtvis kommer han få en varning för att han var tuff mot Jouve en bit in i loppet, men de kommer inte diska honom. Han kommer att vinna det här loppet. Bolshunov var tvåa i kvalet och han får 54 bonussekunder. Alltså det är en fullständig drömstart för storfavoriten. Ja, det är verkligen det. Och han har ju varit nere på hög höjd eller mellanhöjd. Jag vet inte riktigt vart han har varit med det ryska laget, men han har i alla fall hyfsat höghöjdsakklimatiserad. Och ja, med hans kapacitet och slittålighet, det är bara... Jag undrar om man har sett någon skidåkare som är så bred och med den slittåligheten som Bolshunov. Det är helt fantastiskt på det sättet som man är så duktig i så många olika övningar och orkar göra det dag efter dag, timme efter timme. Ja, fantastiskt. Pellegrino valde lite ovanligt där att gå i stigningen där. Det är ju egentligen Bolshunovs plats att stöta på, men Pellegrino kände att han kan nog avgöra det här loppet och ville ha så lite slump som möjligt. Ville inte vänta ända in mot upploppet även om man kanske hade kunnat göra det. Han kände att han var bäst idag.
Ja, Pellegrino har ju åkt med ett enormt självförtroende alla tre senast. De här tre fristidssprintarna som har varit, där såg ni den där lilla incidenten. Ja, men det är inte något, det är staven som han själv sett. Jag trodde det var kontakt med Sjov ännu tydligare. Det där tror jag inte han ens får en muntlig tillsägelse för. Han åkte ju med lite grann av samma taktik i Davos. Mm. Tog täten, körde hårt, släppte aldrig in någon Nej. Annan i loppet. Han har sista minuten i de här loppen, sista en och en halv, har han ju en fruktansvärd kraft. Han utvecklar ju så mycket kraft med den där starka benen. Ja, han är häftig. Tre raka i sprintkuppen. Mm. Även om inte Kläbo har varit med i någon av de loppen, så är det all respekt för en sån formtoppning in i... Ja, han går väl kanske inte för totalen, men in i en viktig tävling i alla fall, Tordeski, som han börjar på absolut bästa sätt. Och Pellegrino som hade en ganska besvärlig försäsong. Han var ju till och med ett tag inne på att det kanske inte skulle bli någon säsong. Men så kom han snabbt tillbaks från det. Ja, han hade en benskada som störde honom, en muskelskada tror jag det var. Men har gjort en bra rehabilitering och... Det gnistrar verkligen om honom, både att kroppen är med, han är ju höghöjdsanpassad fullt ut också såklart, men också liksom den mentala tryggheten som han har nu, att han kan gå lite tidigare än vad han kanske skulle ha gjort för något år sedan.